Det råder missnöje i det exklusiva området Djursholm. I Villa Ruben bor greven Erik Douglas. Han har en förmögenhet på cirka 29 miljarder kronor enligt Forbes. 2014 köpte han villan för 83 miljoner kronor och han har sedan dess byggt om fastigheten för minst 200 miljoner. Just nu bygger han ett privat badhus på strandpromenaden trots att han inte har bygglov. Något som blivit ett ärende för mark- och miljödomstolen. Boende som Expressen har pratat med är irriterade på greven och tycker att han förstör miljön. En boende säger citat: "De som har resurser att ta strid med hjälp av dyra advokater och konsulter får igenom sina bygglov till slut, men de skaffar sig också ovänner för livet." Expressen har sökt Erik Douglas för en kommentar.